Hej! Idag tänkte jag lära ut en polska efter Pers-Erik. Och Pers-Erik är alltså då far till Pers-Hans som nyligen gick bort. Och hans son då, Pers-Alexander. För traditionen vidare. Det finns en historia om den här låten. Den kallas för Ombyggnad. Alltså ombyggnaden. Och det handlar om att en granne, eller om det var en spelkompis eller någon annan bekant i byn då, skulle bygga om sitt hus. Och då säger Pers-Erik då: haha, det skulle ta 3 veckor att bygga om detta hus då. Och då säger Pers-Erik då: haha, på den tiden så kan jag göra en jättebra låt. Och det här har du följt med då. Så den här låten kallas för Ombyggnaden. Jag tror det var lite vadslagning inblandat också. Men ingen vet om det är sant. För det finns ju inga belägg eller liksom bevis. Säger man i sjukvården, evidensbaserat. Det är ju inte evidensbaserat. Och så är det ju. Men det är ju också så att när man spelar sån här musik och står på scen, då är det lite grann tillåtet att ljuga. Man får föra vidare såna här historier som ingen vet om de är sanna. Jag brukar köra en, om jag har en gitarrist med, så brukar jag köra den här. Det var alltså en känd Leksands spelman som var ledare för spelmanslaget, och på en träning så nästlade sig in en gitarrist. Och då vände han sig om och sa: här ska inte vara några gitarrar med. Och så vid nästa tillfälle så dök den här gitarristen upp igen. Och då var det en spel. Och de spelade och fick applåder. Och spelledaren vände sig om och pekar på gitarristen och säger: klappa du å. Och om det där är sant eller inte, eller om det är falska nyheter, fake news eller vad, det vet inte jag. Det är i alla fall inte evidensbaserat. Men man kan använda det när man spelar för publik. Det är liksom lite tillåtet att föra de här historierna vidare. Okej, ombyggnaden. Låten, ombyggnaden, den går i A-dur. Och den går ungefär så här. Thank you.
Någonting åt det hållet. Okej. Det är A-dur. Och det fladdrar på bara. Det är alltså en 16-dels polska. Skulle nästan kunna vara lite Bingsjö, men det här är ju då Bärs-Erik och då är det Östbjörka. Men de härmar ju varann, så han troligen inspirerad av Bingsjöpolska. Jag tar med lite ackordstoner på vissa ställen. Inte här då, men här kommer en ackordsuppgång. A-dur, D-dur, E-dur, A-dur. D-dur ackord, alltså duttar jag till fisset där. Andra reprisen. Sis på toppen där. Sis och E. Och så. Ta den en gång utan drillar och utan dubbelgrepp. Thank you.
Och så tar vi en avslutande. Sula till det lite grann där, men du har det du behöver för din version av den här låten. Just nu har jag lust att ta den en gång till, men då blir det för långt. Vi ses när vi råkas.